Hjärtligt välkomna till TTIP, mer än bara frihandelsavtal? Frågetecken. Vi har den här politikerutfrågningen idag om TTIP, Transatlantic Trade and Investment Partnership som det står för. Och det förhandlas just nu mellan EU och USA. Och tillsammans så är de här blocken ungefär största blocket i världsekonomin, kan man säga. Så man håller på och förhandlar om handelsregler som ska underlätta handel. Men frågan är också, vad kostar en sånt här handelsavtal? Så det hoppas jag att vi kommer att belysa under kvällen idag. Det är väldigt tyst om det här handelsavtalet, både om TTIP men också om den lilla kusinen som heter CETA. Det är ett handelsavtal med Kanada som redan har färdigförhandlats och som är ganska likadant. Så de två handelsavtalen kommer kanske påverka våra samhällen, det politiska landskapet och vår demokrati. Så det är frågeställningar som vi kommer att ta upp idag. Vi som arrangerar det här ikväll är Jordens vänner och jag heter Ellie, jag är aktiv i Jordens vänner. ABF Malmö och stoppattip.se är medarrangörer. Jag tänkte innan vi går till panelen och till moderatorn för idag att jag tar upp några aspekter kring TTIP, kring handelsavtalet. Och vi har satt 3 ämnen för idag. Det är demokrati, det är lagstiftning och sen så är det folkhälsa och miljö. Om man som miljöorganisation som vi är liksom tänker på TTIP och hur det påverkar demokratin, så är det för det första så att förhandlingarna hålls väldigt hemligt. Som politiker så kan man knappt gå in och läsa förhandlingstexterna. Det är hemliga rum där man inte får ta med sig sina anteckningsblock, sitt papper. Man får inte ta med sig en sakkunnig som kan handelsfrågor. Och så ska man inte prata om det man läser. Nu har man kommit in i slutskedet av förhandlingarna. Det betyder att man sitter och förhandlar om sluttexterna. Var ska kommatecknen stå? Vad betyder varenda ord i en förhandlingstext? Det är väldigt juridiskt och ganska tekniskt men kan ha väldigt stora konsekvenser för vårt sätt att styra våra samhällen. Vi som miljöorganisationer är också väldigt oroliga för att man ser ut att ge väldigt stora rättigheter, ökade rättigheter till storföretag framförallt. Man pratar mycket om en tvistlösningsmekanism, ISDS. Och den mekanismen ger företag rätten att stämma regeringar för beslut som leder till att deras vinster drabbas. Och där kan man fundera på, behövs verkligen en sån typ av lagstiftning? Och det råder olika meningar om det också. I andra länder i Europa till exempel så har jurister gått samman och är väldigt kritiska till den här aspekten. ISDS, eller det har fått ett nytt namn nu sedan några månader tillbaka. ICS, Investment Court System kallas det nu. Men det är i stort sett samma sak, att företag ska fortfarande ha rättigheten att stämma regeringar. Det har funnits i handelsavtal sedan länge, sedan minst 30-40 år tillbaka. Men antalet fall som har liksom kommit upp inför en domstol, en sån där handelsdomstol, har ökat lavinartat de senaste 10 åren ungefär. Och det är något som man förutspår också, att kommer vi att ha ett sånt ISDS-mekanism så kommer vi också se fler stämningar från företag för att lagstiftningen hindrar storföretagen i sin verksamhet. Något som man inte har hört talas om så mycket, men som vi är väldigt oroliga för också, är något som kallas för regulativt samarbete. Och nu är det en liten fråga till er. Hur många har hört talas om regulativt samarbete? Några få, och det är inte så konstigt. Det har diskuterats väldigt lite och ISDS har i alla fall varit i debatten.
Men regulativt samarbete är något som är minst lika allvarligt. Tanken är då att innan ny lagstiftning ska beslutas så ska det bedömas, är den här lagstiftningen ett handelshinder eller inte. Och suga lite grann på den karamellen. Man ska bedöma om ny lagstiftning är ett handelshinder. Man säger, vi har i decennier liksom kämpat för en bra miljölagstiftning, bra konsumentskydd. Men oftast så betraktas de nog som ett handelshinder för vissa företag som vill kunna ha sin verksamhet som man brukar göra. Och nu ska man då ge ett stort inflytande redan innan beslut har fattats. Och det där ser vi som miljöorganisation som en stor risk att liksom regeringar, delstater inte kommer att våga föreslå progressiv lagstiftning. För att vad gör man om man sen säger att det här är ett handelshinder, ni måste göra om det? Ja, då sitter man där, så kan man göra om sitt lagförslag och så vidare. Och det kallas, just den här mekanismen liksom att regeringar och delstatsregeringar och så inte ska föreslå lagstiftning som är progressiv längre. Det kallas för regulatory chill på engelska. Alltså någon avkylningsmekanism att man inte föreslår bra lagstiftning. Just miljölagstiftning och till exempel arbetsrätt ses oftast som handelshinder också i dessa sammanhang. Så det är därför just miljöorganisationer är så aktiva i den här frågan. Och det märker vi bland våra systerorganisationer till exempel som vi har i flera europeiska länder och också i Bryssel. Att där är man väldigt på hugget och väldigt aktiv och väldigt orolig för effekterna av både TTIP och CETA. Ja, om man ska nämna några konkreta saker som tas upp i förhandlingarna, då är det bland annat offentlig upphandling. Då kan man säga offentlig upphandling, ja, det är ju en handelsfråga. Och då är frågan, ska vi kunna ställa krav på lokalproducerad mat till exempel? Det är en av de aspekterna som man försöker få bort från vårt sätt att styra samhällena. Så ingången från både EU och USA är att man inte ska kunna ställa sådana krav på maten som man köper in till exempel till skolor och sjukhus. En annan sån fråga som diskuteras väldigt mycket är energi. Det finns ett helt kapitel om energi och där har EU gått in och krävt att USA ska öppna upp för export av olja och gas. Och just olja och gas som man har i USA är från klimatsynpunkt nästan de värsta sorterna. Det är smutsig olja från Kanada och det är gas som tas fram genom en metod som heter fracking som har väldigt stora miljökonsekvenser. Så också där är vi väldigt oroliga. Sen finns det ett helt kapitel om, eller en stor del om kemikalier. Och där kan man se att EU och USA har helt olika sätt att lagstifta och helt olika sätt att hantera ansvar. Då har EU nämligen gått in och sagt att vi vill ha försiktighetsprincipen. Så är vi oroliga för att en viss kemikalie kan göra skada så ska vi lagstifta så att vi begränsar möjligheterna för den kemikalien att sprida sig. Bevisbördan ligger på den som producerar kemikalien och bevisa att någonting är säker. Men i USA så är det tvärtom. Där ligger bevisbördan på kontrollmyndigheten, säg USAs naturvårdsverket, och bevisa att någonting är osäker. Och man kan förstå att bevisbördan gör ganska mycket, liksom vem har resurser att faktiskt granska om kemikalierna uppfyller viss lagstiftning eller inte. Så allt i allt så finns det väldigt mycket för oss att vara oroliga för, tycker vi då. Så därav har vi ordnat den här debatten tillsammans med andra. Så jätteroligt att vi är så många här och jag hoppas att vi kommer att höra mycket mer under kvällen. Så just det, innan jag går vidare, en praktisk fråga. Det är så att vi både kommer att filma och fota. Är det någon som inte vill vara med på film eller foto?
räcka upp en hand så kommer vi att undvika. Eller säg till. Där sitter fotografen. Räcka upp en hand en gång till. Bra, det löser vi. Ja, med detta så ger jag ordet till moderatorn, Ted. Tack så hemskt mycket. Vad roligt att se att det är så många människor som har kommit hit också. Alltså tänk om det kunde avspeglas i den andra debatten kring de här frihandelsavtalen, framförallt TTIP som vi ska prata om här ikväll. Innan vi kastar oss huvudstupa in i diskussionen så tänkte jag att jag ska introducera panelen för er. Vi har en trehövdad sådan, skulle egentligen varit 4, men Daniel Stajcic från Vänsterpartiet har tyvärr blivit sjuk. Det innebär då att framförallt Carl och Per-Arne som snart ska få en introduktion får luta sig lite extra mycket mot sitt vänsterben ikväll i diskussionen här. Vi kanske har vänsterpartister även i publiken som kan delta. Men en som inte kommer att luta sig så mycket åt sitt vänstra håll, tror jag i alla fall, det är Sofia Herrström från Liberala ungdomsförbundet. Välkommen hit. Carl Schlyter. Ja, en applåd. Vi har Carl Schlyter, känd från EU-parlamentet men numera riksdagsledamot, Miljöpartiet. Och Per-Arne Håkansson som socialdemokrat sitter också i riksdagen i näringsutskottet. Välkommen. Och precis som Ellie var inne här på tidigare så kommer vi dela upp det här i 3 stycken olika block. Vi kommer att prata om demokrati, om lagstiftning där vi också då kommer in på den här mekanismen som nämndes som gör att företag kan stämma stater. Och sen så kommer vi prata om folkhälsa och miljö som sista och tredje och sista ämne ska jag säga. Och ni är naturligtvis hjärtligt välkomna att delta i den här diskussionen. Signalera bara tydligt för mig att ni vill ställa en fråga eller göra ett inlägg. Så kommer någon, som i det här fallet, är mannen i grönt, förlåt jag glömde ditt namn. Martin kommer ut med en mikrofon och så får ni då möjlighet att ställa en fråga. Det är lite viktigt eftersom vi videofilmar det här så att allting kommer att hamna på band. Ja, jag tänkte egentligen först börja med att låta var och en av er som sitter i panelen här säga om ni är för eller emot TTIP i första hand, frihandel generellt i andra hand och sen ange ert huvudargument för att ni har gjort det ställningstagande ni har gjort. Ska vi börja med Sofia? Tack! Jättekul att vara här och att intresset är så stort. Jag och Liberala ungdomsförbundet är definitivt för TTIP. Vi är definitivt för frihandel. Frihandel är principiellt viktigt för liberaler eftersom det möjliggör friare handel av varor och tjänster, mer frihet för individer, bättre förutsättningar för social, ekonomisk och miljö- och jämställdhetsmässig utveckling. Tack, Carl. Ja, frihandel finns ju inte. All handel är reglerad och det är beroende på hur man reglerar den är bra eller dålig. Så jag är neutral i den frågan. Däremot är handel bra i många fall. Men hälften av jordens handel sker med likvärdiga produkter. Varför ska vi skicka pepparkakor till USA och brownies hit? Man kan ju byta recept. Så att en del handel är onödig. Men att handla med varandra har historiskt sett varit väldigt bra och bra för Sverige. Om vi tar TTIP specifikt. Ja, TTIP, då är det ju så att regeringen har ju kommit överens om att vi vill gärna ha TTIP och att den får inte leda till några negativa effekter på miljö, folkhälsa och arbetarrätt till exempel. Nu har vi ju förstått i och för sig att man behöver inte alltid vara överens i regeringen när man fattar ett gemensamt beslut. Och man kan väl säga så här då, min bedömning av så som det ser ut hittills, det är att det kommer leda till negativa effekter på särskilt miljö och folkhälsa. Kanske även arbetare. Så att om man inte löser de problemen så kommer jag vara emot. Men vi får ju se vad som händer. Du ska få utveckla det sen, Per-Arne. Ja, när det gäller frihandel så är jag för frihandel utifrån principen. Sen är det självklart att handeln behöver vara reglerad i olika sammanhang. Men frihandel som utgångspunkt, det är ju viktigt att jobba för. Och det har också
socialdemokratin gjort sedan vi bildades en gång i slutet på 1800-talet. När det gäller frågan om TTIP så vill jag också säga så att det bygger på att det verkligen blir utifrån de förutsättningarna, mänskliga rättigheter, miljö och hälsa, att man liksom tar utgångspunkten för det och att man hela tiden sätter människan före marknaden och kapitalet, så att säga, människans behov. Och det är ju själva utgångspunkten. Så som det har diskuterats och förts fram nu, så är jag för att vi skriver på avtalet. Men det är ju under förutsättning att dessa förutsättningar gäller också när det är dags att fatta beslut. Får jag fråga dig då, var går gränsen där någonstans? Alltså, när så att säga kommer människans behov i andra hand, som du sa, att det är viktigt att människans behov sätts i första hand och att man respekterar vissa grundläggande saker. Men var går gränsen? Hur mycket är du beredd att förhandla bort? Ja, det handlar om inte att förhandla bort någonting, utan det handlar ju om demokratin. Att vi ska kunna, så att säga, upprätthålla en demokrati där det är politiska beslut och folkets vilja som ytterst fäller avgörandet. Sen kan man självklart ha synpunkter på nyanser i olika sammanhang i detta. Men det är ju den yttersta grunden för mig som politiker att jobba för. Om jag ställer frågan då till alla tre, hur förhåller sig TTIP och även CETA som nu faktiskt är färdigförhandlat och som vi kommer in på så småningom. Hur förhåller sig TTIP, det vi vet om det, för det är inte färdigförhandlat ännu, är avtalet, till demokrati och till de demokratiska spelreglerna och till det demokratiska systemet? Jag tror det finns en spridd uppfattning om att TTIP kommer få långtgående följder för sättet vi stiftar lagar på. Och att det utgör ett hot mot rättssäkerheten. Det är en förhandling. Och medan Liberala ungdomsförbundet är med själ och hjärta för frihandel, så vill vi självklart garantera att själva avtalet, det pragmatiska realpolitiska avtalet, fattas med insyn och på ett rättssäkert sätt. Men vad har du för egentligen för bevis för att det skulle vara på ett motsatt sätt, det vill säga att det inte blir inskränkningar i demokratin i de förhandlingar som sker och i det slutgiltiga avtal som vi kommer att få se så småningom? Kommissionen har gått längre än vad man har gjort förut för att öppna för insyn. Det finns mycket att göra på den punkten. Och det där ytterst handlar om är en harmonisering av regleringar och inte ändringar i lagstiftningen. Syftet är inte att ge endera parten möjlighet att ändra i den andres lagstiftning. Sen finns det alltid en risk både i USA och i EU att särintressen får ett oproportionerligt stort inflytande. Men det är risker som redan finns idag. Och därför måste vi i alla lägen garantera att lagar stiftas på ett rättssäkert sätt. Men det är ett kärnvärde som vi måste garantera i vilket fall som helst. Så det vi vill, det är att sträva efter ett så rent avtal som möjligt som garanterar frihandel. Utan demokratiska inskränkningar då? Utan demokratiska inskränkningar. Men jag ser inte främst den motsättningen. Även om jag förstår att andra gör det. Carl, ser du den motsättningen? Alltså vad jag tror att vi måste hålla i minne här är att det här är ju en helt... Hör ni mig nu? Det här är en helt ny sorts avtal. Jag brukar alltid när jag pratar om TTIP ha med mig några av de gammaldags avtalen. Sveriges avtal med Madagaskar eller Sveriges avtal med Kina till exempel. I princip inom våra gamla avtal är mer än 30 sidor. Det brukar vara mellan 8 och 22 ungefär. Och då säger man att vi ska inte diskriminera andra och vi ska handla fritt. Men man har inga som helst avsikter att hålla på och påverka varandras lagstiftning. Men det finns den här domstolen. Den finns i alla de här, men den blir knappt använd eftersom det finns väldigt lite att bygga på.
De nya avtalen, CETA-avtalet i den version, jag har inte läst den allra sista nu som är det här nya kapitlet, men innan dess var det 1634 sidor. Och flera hundra av dem är hur många ton räkor man ska ha tullfritt och hur många oskalade och skalade, kokta och okokta och allt det där. Va? Men de första 400-500 sidorna, det är detaljerat beskrivet hur företag ska påverka vår lagstiftning, vilka rättigheter man har som investerare i de här olika länderna, hur licensavgifter får ges, hur man ska ha möjlighet att ifrågasätta lagstiftning som man tycker påverkar handel och rutiner för det. Och det är enormt omfattande, så det här handlar inte om frihandel, det här handlar om extremt reglerad handel. 2000 sidor regler. Och om det finns i CETA, kan man tänka sig att man kopierar det? Ja, det är hela syftet. Om man tittar på, det finns 3 av den här nya sorters avtal som pågår nu. Det är TPP som också är färdigförhandlat med USA och andra sidan Stilla havet. Sen är det CETA, EU-Kanada. Sen är det TTIP, EU-USA. Finns det dessutom TISA som är ett ämnesbegränsat avtal. Alla de här nya avtalen är helt nya. Att man går in och petar exakt hur man ska komma överens om hur vi ska acceptera varandras regler. Det är det som är nytt med avtalen. Det är inte frihandel längre, det är detaljerad överstatlig reglering. Alla som säger att de här avtalen inte lagstiftar har rätt. Men de ger företag särskilda vägar, jag kommer att beskriva det i detalj sen, hur man ska kunna påverka lagstiftning. Och det är som du menar på då en tydlig demokratisk inskränkning? Det behöver inte vara om man gör det på rätt sätt, men som det ser ut nu, till exempel kapitel 15 CETA-avtalets fytosanitära standarder, det är hur alltså mat, livsmedel och sånt. Då står det uttryckligen att en panel bestående av företag och tjänstemän ska granska all existerande lagstiftning, inte bara ny, existerande lagstiftning, och peka ut om de tycker att de största handelshindren finns, och sen ska man initiera processer för att försöka ta bort de här handelshindren. Och det står att länder får, om de vill, bjuda in forskare, miljöorganisationer och sånt. Men det ska alltså vara ett organ med syfte att granska allting ur handelsperspektiv. Och jag vet många lagstiftningar på EU-nivå som jag håller på att fatta, där vi tog jättesvåra hänsyn mellan olika intressen. Och det känns lite grann som att nu ska allt drivas upp och undersökas igen utifrån företagens synpunkt. Och det är ett demokratiskt problem. Skulle du köpa det om man så att säga tog in experter för att bedöma det också utifrån andra aspekter än de rent affärsmässiga? Alltså det känns ju lite som varför ska man gå igenom all lagstiftning igen? Jag tycker istället borde man i de här avtalen komma överens om det som är frihandel. Ta bort tullar. Det är okontroversiellt i Sverige. Det tycker alla partier, tror även vänstern. Det är klart, olivoljetullen på 1 euro per kilo är ju kanske känslig i andra länder, men inte i Sverige. Och, men det är bara 0,01% tillväxtökning om man tar bort varenda tull vi har med USA. Den andra biten är kanske att företagen tvärtom istället för att granska all lagstiftning väljer ut de 100 lagstiftningar som de tycker är mest onödiga och påverkar handeln mest. Och så granskar man just dem, inte lämnar allt öppet på bordet. Så massa ändringar kan smyga igenom under radarn genom regulativa samverkanskommittéer och genom ett lagstiftningsförfarande på EU-nivå. Där det är en massa expertkommittéer, de debatteras aldrig. Ni får inte dagordningar, det finns ingen offentlighet på dem. På papper finns det offentlighet, men papperna finns inte, därför finns det inte någon offentlighet. Så jag menar, det är offentligt, men det är inte offentligt därför att du kan inte efterfråga papperna. Så att, och då är det så att en allt större del av lagstiftningens detaljer hamnar där nere. De kommer aldrig diskuteras. De bara rassar igenom riksdagen. Hur många i riksdagen läste EUs regelverk som vi nyligen röstade om kring vågar och mätinstrument? Ingen. Det kan jag ja, så att det finns massor med sådana lagstiftningar som liksom smyger under radarn. Ja. Och det här är ju, hur ser du på den risken, Marwane? Att det här så att säga går igenom utan att man egentligen har koll på vad som händer? Ja, alltså risken kan ju finnas när man ser det så övergripande, men vi vill ju eliminera den risken, och vår inriktning är ju att eliminera den risken genom att ha ingående samtal. Jag tror det är 12:e runda nu som man är inne på för att förhandla, och att man förankrar och ser till så att synpunkterna kommer med som är viktiga för att med i det fortsatta arbetet. Så att, får man något göra för det då? Ja, det anser ju jag att i alla fall mitt parti har fått hittills i de diskussioner som har varit i och jag stämde av så sent som idag bara för att vara någorlunda uppdaterad så att inte någonting har hänt nu på senare tid. Men det besked som är och som bygger på det som våra
socialdemokratiska företrädare då i EU står bakom, det är att vi offentliga domare tillsatta av berörda parter. Det var ju tidigare inte så i detta. Möjlighet till överklagan, staters rätt att reglera i offentlighetens intresse garanteras. Och sen då tydligare etiska riktlinjer. Det är det som så att säga, vi har drivit på. Det är kanske fler som har gjort det säkerligen och anser att med det så känns det som att vi är beredda att gå vidare så att säga. Men samtidigt vet jag att det har många protester inom fackföreningsrörelsen, inte minst i Tyskland. Det finns stark kritik fortfarande. Många företrädare inom mitt eget parti i olika europeiska länder är inte nöjda med detta, tycker att detta går inte tillräckligt långt. Vi behöver åstadkomma mer resultat innan vi så att säga kan säga att vi är klara. Men utgångspunkten är så här långt att vi har ett stöd kring det som gäller nu. Men självklart bygger detta såväl som andra så att säga, politiska processer på en kritisk granskning. Och jag som själv har jobbat i detta huset, det var många år sedan nu som journalist, det var tidningen Arbetet då på den tiden, vill ju lyfta fram det här med kritisk granskning. För utan kritisk granskning och undersökningar så utvecklar vi inte demokratin. Det är viktigt att vi fortfarande är kritiska. Ja, samtidigt är det svårt att kritiskt granska något som det är så dålig insyn i, tänker jag. Alltså hur ser ni på det? Alltså, för det är något som Ellie tog upp här som jag förstår att ni också har kritiska synpunkter på alla tre, va? Vad skulle behövas göras i det avseendet? När det gäller den bristande insynen i den här processen. Det är någonting som LUF och det står för Liberala ungdomsförbundet och Liberalerna är positiva till EU som ett frihetsprojekt. Men därmed inte sagt att vi tycker att EU i sin nuvarande form är helt perfekt. LUF vill definitivt verka för överhuvudtaget en större insyn i EUs processer. Och det är ytterst viktigt för att man ska garantera människors fri- och rättigheter. Så en större insyn, jag tycker man har gjort framsteg nu i TTIP. Man har hållit public hearings och man har öppnat upp för en annan typ av debatt. EU har klargjort sina ståndpunkter i dokument och gjort det tillgängligt för människor på ett annat sätt. Det är definitivt ett steg i rätt riktning. Man kan göra mer på den fronten, men Cecilia Malmström har gjort och verkat för större insyn, och det tycker jag är positivt. Men EU är ett frihetsprojekt, både marknadsmässigt, men det måste ändå också bli det rent demokratiskt. Och där finns det fortfarande saker att göra. Carl? Jo, men jag är ordförande i EU-nämnden och vi beslutade om svensk linje när det gäller TTIP. Och då är alla svenska partier för att man ska ha ökad öppenhet här, men vi har inte fått gehör. Det är det som är problemet. Och själv har jag satsat mycket på öppenhet. Jag har en pågående rättsprocess mot kommissionen som jag vann första ronden. Vi får se vad som händer nu. Men i EU-domstolen om att lagstiftningsförarbete ska vara öppna, och när kommissionen har kritiska synpunkter ska de vara öppna. Och jag vann i första instans, nu är det uppe till hela domstolen. Vi får se om jag vinner där också. Vad skulle det innebära för processen med TTIP om det skulle vara en helt annan process. Alltså 93% av de som kom in med synpunkter innan man skulle börja förhandla, det var företag. 3%, 4% var folkrörelser. Det var en extrem obalans i vilka krav man ställer. De här avtalen syftar alltså till att underlätta företagens handel, och hur det påverkar andra saker, det var man mycket mindre intresserad av att ta reda på från början. Så det var den obalans som startade själva, för det gäller även CETA-avtalet. Och så det är en obalans i hur man går in i de här förhandlingarna. Och sen har ju riksdagen då ett hemligt läsrum på näringsutskottet sekretariat. Och jag är hittills den enda ledamoten som har gått in och läst där. Vi hoppas på att de andra snart blir sig dit. Men inte ens där fanns det särskilt mycket hemligt. Mycket av det som var hemligt där hade kommit ut i offentligheten sedan dess. Jag hittade ett papper där som jag inte har hittat någon annans bland 6 pärmar med material. Som fortfarande var hemligt.
Det var det mest intressanta dessutom. Vad stod det där? Men hela vitsen här är att de papper riksdagen har tillgång till, de papper riksdagsledamöter har tillgång till, vi som ska fatta beslut om det här, de papper vi får, det är bara EUs papper. Vi får inte USA vad de tycker och vill. Vad USA tycker och vill kan man dock läsa på Association of Meat Producers, Association of Poultry Producers, Association of Chemicals och de 60 kraven från läkemedelsindustrin där de vill ha medverkan i kommittéerna som bestämmer prissättningen på läkemedel. Vilket jag inte tycker är så bra. Det blir dyrt. Många miljarder faktiskt. Så att det finns ju vad USA tycker är till stor del vad deras branschorganisationer tycker. Så då får man läsa deras papper, men vi får inte se vad de tar ifrån. Du är inne på någonting där som är rätt intressant också, nämligen fördelningen. Alltså vem som, det kanske är en ledande fråga på något sätt, men vem vinner mest på ett sånt avtal som TTIP? Är det EU eller är det USA? Det är nästan omöjligt att säga. För det finns ju saker i USA där de har högre skyddsnivå. Till exempel julmust. Det finns flera det är ett annat problem. Delstater i USA har ibland särregler. Vilket man förbjuder. Till exempel här vi var inne om offentlig upphandling. 24 delstater i USA gynnar lokal handel genom att om det lokala alternativet är mellan 5 och 7% dyrare. Alltså, man får gynna det lokala alternativet även om det inte är billigast. Upp till 7%. Den typen av lagstiftning tvingar sig bort av det här, så de är emot det. Och sen till exempel då så har de striktare regler för cancerogena kontamineringar av färgämnen i vissa färgämnen. Och då har EU slappare regelverk. Då har vi ett problem här om det ska vara fri handel. Så att det är inte bara EU som har massa problem med USA. USA har massa problem med EU också. Det går åt båda håll faktiskt. Vi ska alldeles strax, tänkte jag, släppa in frågor och synpunkter ifrån er. Ni får gärna fundera ut sådana under tiden. Jag tänkte bara innan vi gör det, när det gäller den allmänna debatten som jag var inne på här lite inledningsvis, alltså i Tyskland till exempel, så har det varit ett jättestort rabalder kring det här med TTIP. I Sverige har man nästan inte hört någonting. Vad beror det på, tror ni, att debatten inte går så hög i Sverige? Glöm inte mikrofonen när vi ska svara. Ja, alltså, debatt har det ju varit, men kanske inte så mycket i offentligheten. Så jag tror det har varit rätt mycket debatt inom partier och inom organisationer och inte minst inom den fackliga rörelsen också har det ju varit debatt. Ja, hur går debatten inom arbetarrörelsen? Du som ändå är representant för den här. Ja, vi hade ju en debatt på förra distriktskongressen om TTIP här i Skåne. Vi hade en debatt på partiets kongress också. Det är ju en levande debatt hela tiden eftersom så att säga avtalet fortfarande förhandlas och det händer saker på området. Men man får väl säga att det har inte riktigt slått rot hos gemene man, om man får uttrycka sig så. Och det kan ju ha olika orsaker. Det har ju varit väldigt mycket fokus på till exempel flyktingfrågan på senare tid som ju har tagit stort fokus kring debatten både kring EU och uppehållit ländernas företrädare. Men om vi säger så här då, vad skulle TTIP innebära för Sverige? Ja, alltså utgångspunkten för min del och för mitt partis del är ju att om så att säga TTIP ska bli verklighet och vi ska ställa upp på det, så ska det innebära förbättringar. Det ska leda till att vi kan utveckla vår handel på ett sådant sätt att vi skapar tillväxt och dynamik och stärker vår konkurrenskraft. Och vi ska ju vara medvetna om att det handelsavtal som då kommer att tecknas, om det blir verklighet, det kommer ju att vara världens mest omfattande handelsavtal mellan de två stora ekonomiska storheterna då, Europeiska unionen och USA. Så det är klart att det har väldigt betydelse för länderna som ingår i dessa på olika sätt. Men det ska ju inte leda till att demokratin och den hållbara utvecklingen så att säga försämras. Det ska tvärtom leda till att vi kan kanske också genom TTIP-avtalet hjälpa till och så att säga ska gå åt rätt håll så att säga. Annars känns det ju meningslöst tycker jag och så att säga driva frågor. Vad tror ni andra att TTIP kommer att betyda för Sverige? Om jag bara snabbt får gå tillbaka till min tidigare fråga med Tyskland att göra, så tror jag att
Tyskland och Frankrike är starka aktörer i EU nu. Och utifrån deras perspektiv så skulle den här högre konkurrens utgöra ett hot. Jag ser det definitivt som något positivt. Om de industrierna skulle konkurrensutsättas så finns det stora effektiviseringsmöjligheter till exempel. Det kan inte vara så att Tyskland har drabbats utav frihandeln, om vi nu utgår ifrån att det också kan vara något negativt, och därmed så har debatten växt till liv där på ett annat sätt än vad de har gjort här. Nej, där håller jag inte med om din grundpremiss. Drabbas av frihandel är ett begrepp som jag inte är bekant med. Nej, och vad gäller Sverige så tror jag att frihandel och det här avtalet i en vad ska man säga, så ren form som möjligt utan allt för många avsteg vad gäller regler som risken är när många särintressen, när det är många fingrar i syltburken. Ett rent avtal skulle innebära möjligheter för små svenska företag. Man skulle öppna hela den amerikanska marknaden. Och bara det faktum att det är att vi aldrig har sett ett sånt här stort frihandelsområde tidigare. Det ser liberaler som ett stort steg framåt. Förhoppningsvis så skulle det utgöra ett gott exempel, förutsatt att avtalet blir bra i sin utfallet blir bra, så skulle det förhoppningsvis öppna för fler typer av fler handelszoner, och så småningom vill ju LUF se en global frihandel, så att förhoppningsvis är det här ett steg ditåt. Carl, du ska få svara på de här frågorna också. Tack. Jo, men först Tyskland då. Jag tror att orsaken till att Tyskland har debatterat så mycket i Vattenfall, de har ju stämt Tyskland 2 gånger, inte med hjälp av de här avtalen, men med samma sorts domstolsprocess med energiavtalet som vi har med. Ja, för det är egentligen inte bara i TTIP eller CETA som det här förekommer, utan det förekommer också i andra. Ja, det finns ju över 1000 avtal redan idag, och Sverige har ungefär 65 stycken, men jag kommer till varför det är stor skillnad jämfört med förut. Men Tyskland då har ju haft de här att de stämde dem för att Vattenfall i Hamburg lovade att strunta i europeisk vattenlagstiftning. Och sen när det kom en ny rödgrön regering, delstatsregering i Hamburg, sa nej, ni måste faktiskt följa både tysk och europeisk lagstiftning. Och då sa Vattenfall, nej det tänker vi inte, vi har blivit lovat något annat. Och så stämde man dem, och sen blev det en uppgörelse som är hemlig, så jag vet inte vad som står i den. Och sen har Vattenfall även stämt Tyskland för sin kärnkraftsavveckling, för det tyckte de var fel också, vill ha pengar för det. Så det här har skapat en viss debatt i Tyskland. Jag tror också en orsak till att debatten är större i Tyskland och Frankrike är att i Sverige så är ändå vi väldigt frihandelsvänliga. Vi har haft en tradition av frihandel, så det är inte så dramatiskt med ett frihandelsavtal. Det tycker vi är ganska oproblematiskt. Vad jag däremot vill betona är den enorma skillnaden jämfört med gamla avtal och de här avtalen. Det är här, vi får inte luras och tro att det här är ett frihandelsavtal. Det är inte ett frihandelsavtal, det är ett regleringsavtal som reglerar allt mellan himmel och jord. Alkohollicenserna i Malmö, tycker ni att kommunfullmäktige ska avgöra dem eller en domstol i Washington? Frågan är helt uppenbar, men vi förflyttar den uppgiften dit. För med det här avtalet med CETA, TTIP vet inte, men CETA vet vi, då står det att licensavgifter ska bara täcka kostnader. Så om man vill få ner spritförsäljningen så får man inte använda det som metod och så vidare. Men, och vad får det för konsekvenser för Sverige, var din andra fråga. Det är inte heller någon som vet. Alliansregeringen försökte räkna på det. De gav Kommerskollegium ett uppdrag att räkna på det. Och uppgiften att 0,01% tillväxt, det var ju så jätteimponerande engångseffekt om man tog bort alla tullar. Så gav man dem ett nytt uppdrag och säga, om vi tar bort alla tekniska handelshinder, vad blir det då? Ja, då blir det 0,47%. Men att ta bort alla tekniska handelshinder är ju totalt absurt. Det skulle innebära att vi tar bort GMO-märkning, att vi tar bort varenda regel som reglerar elsäkerhet eller någonting och bara använder USA-standard rakt av. Eller att de använder vår standard rakt av. Så det är totalt utopiskt. Sen finns det påverkbara och icke påverkbara handelshinder. Hälften av alla handelshinder är inte påverkbara. De icke påverkbara handelshindren är till exempel att vi föredrar lika julmust på julbordet snarare än Coca-Cola.
Och det kan man inte ändra i lag. Man kan inte tvinga folk att kolla på bordet. Utan det är ett icke påverkbart tekniskt handelshinder. De som är påverkbara är till exempel det här om tillsatser i maten, om märkningsregler och allt möjligt. Och här har vi enorma skillnader i konsumentkultur och ansvarskultur som vi är inne på. I USA är företagen rädda för att bli masstämda och förlora mångmiljardbelopp när de plantar sig. I EU så förväntar vi oss istället att företagen ska uppfylla lagstiftningens krav innan de säljer någonting. Och då tar myndigheterna över en del av det ansvaret. Och då är det svårare att få mångmiljardbelopp från företag när de har gjort något fel. För man lastar samhället för det ofta. Så vi har två helt olika ansvarsutkrävande struktur. Risken med det här avtalet nu blir att USA får behålla sin oansvariga metod att godkänna nya saker utan att europeiska medborgare får samma rättigheter som amerikanska medborgare att klämma åt amerikanska företag när de har gjort någonting fel. Så där riskerar vi en effekt på Sverige. En positiv effekt som skulle kunna bli är just vissa tullar. Det finns tullar på skor, cyklar och bilar till exempel. Lite fler områden. Och det skulle kunna få en viss marginaleffekt för de företagen. Sen skulle vi kunna ha en del förenklingar som är verkliga. Till exempel kan man ha samma färg på samma bilkabel för samma syfte i de två länderna. Jag tycker inte nödvändigtvis att våra röda kablar är bättre än deras bruna. Det kan man tänka sig ändra på. Det är ju ingen miljöeffekt. Däremot, någonting man har sålt de här avtalen med, det är ju att krocktesterna slipper göra dem 2 gånger. Och det har varit paradexempel för hur man skulle kunna spara administrativa kostnader. Men problemet med det paradexemplet är att en oberoende utredning kom ganska nyligen. Och då såg man att det skulle leda till flera hundra nya döda och många tusen skadade i Europa om vi använde mutual recognition. För det är olika sätt att ha regulativt samarbete. Ett är att man harmoniserar reglerna. Ett annat är att man accepterar varandras regler. Och om vi accepterar amerikanska bilsäkerhetskrocktester så kommer flera hundra dö och flera tusen skadas mer i trafiken. Så det var inte bara neutralt avskaffa. Vi hade inte likvärdiga saker fast vi trodde att de var likvärdiga. Så det är rätt komplicerat det här att avskaffa reglerna. Och det bevisas ännu tydligare av kommissionens ansvarige tjänsteman för att avskaffa onödiga regler mellan EU och USA. På 7 år har han lyckats avskaffa 4 av 300 föreslagna regler. Och vad man räknar med nu är att avskaffa hälften av alla tekniska handelshinder med USA på 2 år. Alltså 4 på 7 år och så ska vi nu göra hälften på 2 år. Ni hör ju själva att det är en ganska ambitiös agenda. Vi ska släppa in lite publikfrågor nu tänkte jag. Vi ska se om det är någon som vill ställa en fråga på temat demokrati. Vi har en frågeställare där borta. Sträck upp handen ordentligt så vi ser dig. Så kommer en mikrofon alldeles strax att använda. Varsågod. Tack så mycket. Jo, min fråga var detta. Varför hålls inte förhandlingar om TTIP så hemliga om de i teorin inte är skadliga för demokratin eller för den vanliga människan överhuvudtaget? Varför hålls de hemliga? Ja, det är verkligen en bra fråga. Jag vill svara på det. Är det någon som vet? Ja, varsågod. Alltså man får titta på historien hur de här avtalen har förhandlats historiskt. Och då har det varit diplomater och diplomatvärlden har alltid varit väldigt sluten. Så den administrativa traditionen inom OECD har varit hemlighet. Och sen är man nu plötsligt 2000-talet och det finns massa krav på öppenhet och då känner man att det här var något konstigt. För att orsaken till att man inte vill gå ut med den här positionen i förväg är att man inte vill ha prestigeförluster och kunna säga att det här vi vann förhandlingen, ni förlorade förhandlingen. Så att argumenten emot är egentligen prestige och tradition. Då kan man ju tycka normalt sett. Och just för förhandlingsflexibilitet brukar man hävda att om jag har sagt att jag ska driva någonting offentligt då är det svårare för mig att ändra det. Men jag tycker det är kopplat till prestige. Så egentligen är argumenten för hemligheten väldigt svaga tycker jag. Jämfört med de fantastiska argument för. Nämligen om de här förhandlarna sitter där och förhandlar. Och så tänker de att legitima krav. För det är alltid bra. Om ni läser dem kommer ni se här får man ha regulativ frihet och man får göra precis som staten vill och man får lagstifta för miljö, djur och människor och all gud och allt moder. Och så finns det ett litet ord som alltid finns där som står legitimate interests. Legitima intressen. Och vad är ett legitimt intresse? Det är det som har 1600 sidor att förklara. Den som är intresserad av legitima intressen brukar tolkas i de här handelsavtalen. Den kan gå till OECDs jurisprudens.
och titta på hur man hittills har tolkat vad som är legitimt intresse och inte. Kan du säga något sammanfattningsvis om det? Alltså vad är ett legitimt intresse? Nej, det är jättesvårt. Men ett legitimt intresse som är legitimt, det är om vi har bevisat att folk dör av en kemikalie och att det finns en alternativ kemikalie som fyller samma funktion. Då är det ett legitimt intresse att förbjuda den. Notera dock bevisbördan. Och det kommer vi till så småningom här. Vi ska ta någon fråga till. Då tar vi där bak eftersom mikrofonen är där. Här. Ja, just det. Precis. Så. Är inte det typ, alltså det är just det vi pratade nu om legitima förbud för kemikalier. Är inte det typ så REACH funkar idag, alltså EUs kemikalielagstiftning? Man måste ju då också bevisa att det här är farligt, annars får man inte förbjuda det. Ja. Ja, det här med bevisbördan är ju ganska intressant. Vi kan väl försöka reda ut det. Hur ligger det till? Ska du ta det, Carl? Alltså, nu ska jag till börja fråga med REACH. Jag var chefsförhandlare för de gröna i det. Det är 666 i lagstiftning. Jag ägnade 4 år av mitt liv åt den. Men, jag kan försöka sammanfatta det så enkelt som möjligt. REACH inför en jätteny, bra tradition. Vi använder ungefär 100 000 kemikalier i Europa idag. Ungefär 30 000 av dem omfattas av REACH, det vill säga de tillverkas av ett företag eller importeras av ett företag i mer än 1 ton per år i EU. Det är de 30 000 mest använda kemikalierna som det täcks. För alla de här med olika tidsgränser, den sista är nu nästa år. Om man vill sälja de här, beroende på hur mycket man säljer. Om man vill sälja en stor volym, 1000 ton eller mer, då måste man ta reda på massor med grejer om de här kemikalierna innan man får sälja dem. Om du säljer 100 ton, 10 ton så är det mindre och mindre datakrav. Så i princip ställer vi alltså en börda på företagen att ta reda på vad 70 mer de prackar på oss så vi får reda på mer. Det är jättebra för tillväxt, miljö och hälsa. Företag vet mer om kemikalier och köper och det är jättebra för alla. Väldigt bra lagstiftning. Kostar ungefär 50 miljarder, tjänar ungefär 500 miljarder i bara hälsoeffekter. Miljöeffekterna är okända men positiva. Nu, det är vad som gäller för att få sälja den. Men om staten vill förbjuda den, då är det däremot omvänd bevisbörda. Så det är lite både och. Företagen har bevisbörda för att berätta om kemikalien. Men vill man förbjuda den, då är bevisbördan omvänd. Då måste staten bevisa. Där vi däremot har, precis som jag påpekade, vi har en försiktighetsprincip. Så beviskraven är något lägre än i USA för att förbjuda den. Men de är fortfarande höga. Vi kan ta ftalater till exempel. Då är ju under 20 års tid har vi vetat att de har hormonstörande effekter. Men fortfarande så erkänner inte EU, EUs livsmedelsmyndighet erkänner inte att den har hormonstörande effekter. Medan Kemikalieinspektionen i Sverige säger att den har det. Så att bevisbördan är åt båda håll. Företagen måste bevisa egenskaperna, men vill man förbjuda den så är det staterna som ska bevisa. Men det finns en försiktighetsprincip som gör att bevisen inte måste vara vattentäta. Det räcker med ganska tunga bevis. Om man tittar på de 74 kemikalier som har granskats, de största alltså förbudskemikalier då, så kan man säga att vi gjorde för lite för sent i 70 fall och i 4 fall så hade vi kanske en överdriven reaktion. Men traditionen är så att staten reglerar för långsamt och för sent. Och problemet med den här typen av detaljerade regler med särskilda rättigheter för företagen, om man tar det här kemikalieexemplet då, i CETA där vi ser texten. Om man ska förbjuda en sån kemikalie med CETA, om till exempel då Kemi vill publicera en rapport om till exempel hur man ska reglera nanoteknik, då måste de innan den blir offentlig skicka den till FDA som är USAs motsvarande myndighet. De skickar den sen till amerikanska kemiindustrin som sätter sina jurister i att granska varje vetenskaplig rapport och säga att det här vetenskapliga underlaget är inte bevisat, ni måste bevisa det här en gång till, ni måste granska det här en gång till innan Kemi ens får publicera rapporten. Så de påverkar innan den ens är publicerad och vi kan ha en offentlig debatt i Sverige. Det är alltså en möjlighet för företagen att påverka innan vi ens har startat vår offentlig debatt. För precis som Sofia säger, det här ändrar inte hur vi sen stiftar lagar och regler i Sverige. Det är fortfarande regeringen som gör en proposition, det är fortfarande riksdagen som röstar. Det ändras inte. Men själva grundarbetet och vilka grejer som kan komma upp till att bli lag, det påverkas. Mm. Vi ska skilja på här med 2 frågeställare. Jag tänker att vi tar till på just det här blocket om demokrati. Då är det först kvinnan där uppe och sen har vi en frågeställare här också. Vi är inne och pratar väldigt mycket om så här, tekniska delar av det här avtalet just nu känner jag. Men jag undrar om man tittar mer övergripande på utvecklingen med den globala uppvärmningen
så hade vi ju ett FN-toppmöte i Paris nu i höstas där man kom fram till att man ska hålla den globala uppvärmningen under 2 grader. Och vi är ju inte alls på väg att lyckas med det om man tittar på hur ekonomin fungerar, hur utsläppen stiger och så vidare. Och jag undrar då varför det känns prioriterat att ge ännu mer möjlighet för företag från alla möjliga sektorer inklusive fossila bränsleindustrin som är extremt resursstark redan som det är nu, att få ett ännu större inflytande över lagstiftning och över vilka beslut som fattas och hur man ska tillvarata resurser och så vidare. För att i alla fall upplever jag att det är väldigt tydligt att de här företagen har helt andra ekonomiska resurser och tillgångar att påverka lagstiftarna än vad folkrörelser exempelvis har, och att det finns en väldig maktobalans där. Så då undrar jag, varför känns det intressant just nu? Och om ni upplever att detta inte är en risk så får ni gärna förklara hur ni tänker kring det. Jag vill inleda. Ja, tack. Jag tror ibland det finns en tendens att se regleringar och förbud som det enda sättet att attackera vissa miljöproblem. Liberala ungdomsförbundet ser också att marknadslösningar och ökad konkurrens är ett sätt att ta steg framåt också på miljöområdet. Du kan ha rätt i att de är mer resursstarka och har därmed har större förutsättningar att påverka. Men det är inte syftet. Det må vara en följd som kan komma av det. Men det är någonting som man i så fall måste förebygga. Men fri marknad måste prioriteras, särskilt nu, för att vi ska få en ökad tillväxt, fler jobb, en mer konkurrensutsatt marknad, så att det blir större effektivisering, att det kommer fler alternativ, och för att späda på innovationer som kan innebära framsteg, som kommer innebära framsteg på miljöområdet också. Så att vad finns det egentligen som tyder på att det skulle gå just i den riktningen? Att det skulle motverka den globala uppvärmningen, att det skulle liksom leda till att ny teknik som är mindre fossilberoende tas fram. Vad finns det som tyder på det, att TTIP skulle leda fram till det? Frihandel skulle leda till det, är vår övertygelse. Just för att man i en marknadsekonomi hanterar hushållen med resurser på ett bättre sätt. Därmed inte sagt att det är det enda sättet att hantera särskilt klimatförändringen och koldioxidutsläpp på. Liberala ungdomsförbundet vill till exempel ha en koldioxidskatt. Det är någonting som man då kombinerar med de här marknads... Så någon form av reglering måste finnas också. Vad säger ni andra om det här? Där har ni exempelvis. Alltså, hur kan man motverka en utveckling som är dålig för miljön och klimatet genom att också förespråka frihandel? Ja, alltså det finns ju ingen annan väg framåt om vi vill nå resultat. Och det handlar ju om det ansvar vi har som politiska företrädare, och det kanske ansvar var och en medborgare också har att vara en aktiv konsument och försöka liksom, så långt som möjligt dela med sig av kunskaper som vi har. Och det är klart att den hållbara utvecklingen är ju ett övergripande mål. Och det är ju en del av EUs målarbete, och det är en del av Sveriges målarbete, och det är också en del av det arbetet som alla länder ställer sig bakom. I prisen kan man ha synpunkter på om det skulle vara mer långtgående och så. Men
det är den väg vi har att jobba framåt, den hållbara utvecklingen, och se till och motverka växthuseffekten så mycket vi kan. Sen är det klart, enskilda handelsavtal, även om detta är ett stort och omfattande handelsavtal, så tror jag kanske inte att den hållbara utvecklingen faller på om det blir TTIP-avtalet eller inte, så att säga, utan det bygger ju också på en hel del andra beslut som tas, och inte minst det förtroende som vi har att bära som politiska företrädare i olika länder, om vi så att säga lever upp till dem. Vi ska fråga någon frågeställare här framme också. Jag vet att det är många som har signalerat att de vill vara med i diskussion. Vi ska få göra det så småningom också, men vi måste nog efter den här frågan gå vidare med de andra ämnena som vi ska ta upp också. Varsågod. Jag skulle vilja fråga, när jag gäller demokratin i... Ja, det hörs. Ja, demokratin som jag upplever var det här som har sagts, så kommer jag bara att konstatera att det går stick i stäv med allt som har med hållbar utveckling, för att det går inte ihop. Det behövs ett system. Det andra och viktiga i sammanhanget här, det är att de säger all lagstiftning på miljö och arbetarskydd, arbetsfrågor och så vidare, det ska alltså således bli sådant nu att nu ska det vara handelshinder. Jaha. Vad har då 100 års arbete från arbetarrörelsen ska det alltså strykas ett streck över det? Jag tycker ärligt talat att det är så här att hela det här projektet, så att säga, det går alltså stick i stäv med ambitionen för att bygga upp ett hållbart samhälle socialt och ekologiskt, därför att projektet... Har du en fråga? Och frågan är om ni håller med om detta, för att det är faktiskt så att det behövs ett systemskifte. Ska vi vad är så att säga ett acceptabelt handelshinder som man kan riva ner, och vad är inte det, om vi börjar där? Vi har inne på arbetsrätt, miljölagstiftning, vi har varit inne på flera sådana delar. Vad säger ni om det? Ska vi börja med dig, Sofia? Ja, för att besvara din fråga så håller jag inte med dig om... Men det finns det inte risk här att man tar bort, så att säga, viktiga regleringar, viktiga lagar, viktiga överenskommelser som man under väldigt lång tid har arbetat upp när man, så att säga, vill riva bort handelshinder? Det som det här avtalet innefattar nu är ju tydligare definitioner på vad som får utgöra handelshinder. Och de är snävare än vad de har gjort förut. Och det tycker jag är något positivt med det här förslaget. Tidigare har det varit ännu mindre insyn i hur företag kan ifrågasätta handelshinder. Konflikter har fortfarande uppstått. Men det har funnits mindre insyn och det har inte funnits samma typ av definitioner. Liberala ungdomsförbundet ser att det kanske främst i miljöfrågor finns ett behov av regleringar. Vad gäller miljöfrågor och djurskydd till exempel. Och det är inte någonting som man på lösa grunder ska riva ner. Att riva ner lagstiftning är det ingen som kommer ha befogenhet att göra. Men det finns ibland, och det finns en risk särskilt för stater att agera protektionistiskt, och det är något man måste undvika, att ge extra favör åt inhemska företag, och det är den typen av övertramp som man framförallt vill
vill undvika. Och sen i andra frågor det här med handelshinder. Vad så att säga, vad går smärtgränsen för er? Vad är handelshinder som är värda att riva bort och vad kan man inte ta bort som ett led utav frihandel? Ja, alltså, om man inte ska ta bort det är ju ungefär 110 000 sidor lagstiftning. Jag tror inte jag ska repetera de här. Men alltså det finns ju regler där man har en likvärdig standard som inte påverkar miljö och arbetarrätt och sånt. Som till exempel kabelfärger. Det är sånt man är och sånt. Men som svar på din fråga om jag håller med eller inte. Alltså, Miljöpartiets politik är att försöka se till att inget av det som jag varnar för här händer. Min personliga åsikt är att det här avtalet har som syfte att se till att allt detta som jag är rädd för händer. Och därför så tror jag att det blir precis den effekt som du säger. Men jag arbetar här idag för att det inte ska bli så. Utan att regeringen ska få rätt att det här blir ett jättebra avtal som vi alla kan vara glada över. Men det jag har sett hittills från CETA-avtalet, från liknande förhandlingar, det är att det inte så det kommer bli. Och det är en väldigt stor oro jag har. Och sen, det finns en liten missuppfattning om det här med regler. Det var också din fråga om klimatet. Alltså, det finns saker i det här avtalet som kan gynna klimatet. Nämligen om vi tar bort tullar eller om vi underlättar upphovsrätten och därmed överföringen av viss teknik som kan vara miljövänlig. Men det uppvägs av att EU av säkerhetspolitiska strategiska skäl vill minska beroendet av Ryssland på fossil gas och olja. Så vill man importera skifferolja och frackad gas från USA och Kanada. Och det är mycket värre ur klimatsynpunkt att man gör de källorna mer lönsamma, särskilt när priset har gått ner så mycket där. Så det motvägs. Samma sak med upphovsrätten, den kan underlätta överföring av teknik, men den kan också bli så extrem att man låser fast gammal teknik, så den kan slå åt båda håll. Och sen så finns det inte så att all lagstiftning kommer försvinna, utan vad som kommer mycket vanligare är att man har en ömsesidig acceptans. Som vi tar EUs batteridirektiv till exempel. Jag lyckades skriva igenom att man ska kunna enkelt byta ut batterierna i alla de här apparaterna ni har. Paddor och sånt. Det är superdyrt idag. Men från och med 2017 så ska det bli enklare och billigare att byta de batterierna. USA har inte den lagstiftningen. De välkända företagen med Apple på och sånt, de bekämpade med näbbar och klor mot det här. Vad de kommer att göra nu? Inte att ta bort EUs batteriregler. Men man kommer att acceptera amerikanska telefoner för de har samma elsäkerhetskrav ungefär. Vi godkänner dem. De har samma kemikalieregler för vad de får innehålla, inte ungefär, som EU. Så vi godkänner. Och de har samma batteriregler ungefär. Vi godkänner. Tror ni då att Apple-företaget kommer att sälja en enda telefon med lätt utbytbart batteri i Europa? Nej, vår lagstiftning är kvar, men det kommer inte tillämpas för att man kommer att använda amerikanska regler här. Det är det som är faran. Inte att vår lagstiftning försvinner, utan att det blir relevant. Hur ser du på, vi börjar med frågeställarens fråga och sen gå in på det här med handelshinder. Vad så att säga, hur du definierar det och vad du tycker att smärtgränsen går? Ja, jag tror jag nämnde det också i början att när det gäller mänskliga rättigheter, det kan vara föreningsrätt, fackföreningsrätt, arbetsrättsfrågor och så är det självklart att de ska ju inte försämras utan det ska ju förbättras om vi jobbar framåt för en hållbar utveckling. Och skulle det leda till att den här typen av viktiga rättigheter för mänskligheten, så att säga, för demokratin inte så att säga tillgodoses på ett bra sätt, då kan vi inte ställa upp på den här typen av avtal självklart. Men vi måste ha en tro också, tycker jag, på att demokratiska länder i Europeiska unionen som ändå sedan decennier tillbaks gör historiska insatser med att samarbeta och samtala. Tidigare har det varit stridande parter. Demokratiska stater med öppenhet som man kan som kanske skiljer sig åt från olika länder, men det bygger ändå på demokrati och folkvilja. Att vi så att säga har kraft att driva fram en politik som leder åt rätt håll. Och sen tror jag att det finns, när det gäller vissa standardiseringsfrågor, tekniska frågor så kan det finnas fördelar i att man hittar gemensamma lösningar här. Men de grundläggande rättigheterna, hälsofrågor, för att förbättra folkhälsan, miljöfrågor och så, det ska vi inte tumma på för att få igenom ett avtal, utan de är självklart avgörande för att vi ska kunna ha en bra framtid.
Men risk för att det här ska bli ännu mer tekniskt då, det kanske redan har blivit, så tänkte jag att vi ska gå in på det här med tvistlösningsmekanismen som ju numera förkortas ICS, tidigare var det ISDS. Vad skulle en sån mekanism få för konsekvenser för lagar och lagförslag om vi då pratar om det regulativa samarbetet om TTIP går igenom? Vad blir konsekvenserna utav en sån mekanism är frågan. När vi börjar. Per Arne. Vi pratade om folkhälsan och miljön, ja. Och vi var inne på det lite grann tidigare också. Det har ju funnits en del kritiska synpunkter på antibiotikaanvändning till exempel hos djur. Vad är det som ska gälla där? Och där Sverige ligger bra till i internationell jämförelse och där bör vi kunna så att säga sätta nivå. Det finns en lång rad frågor när det handlar just om förhållningssätt kring kemikalielagstiftningar och annat som vi som självklart är viktiga att värna. Sen är det klart återigen så handlar det om att vi ska inte äventyra djursäkerhet och människors hälsa självklart för att vi ska få igenom ett avtal. Det ska vara redskapen framåt för att driva politiken. I de avtal som redan finns så har det ju varit en del uppmärksammade fall där företag har stämt stater. Och vad är det för erfarenheter man kan ha av de fall och de erfarenheterna som de fallen har fått med sig? Vi börjar även där. Ja alltså, och det är väl en reflektion man kan ha på detta och det är ju hur juridiken griper tag i politiken kan man säga. Och är ju en del, precis som att man självklart har rätt att driva processer och så, och det är en del av det öppna samhället, så är det ju någonting som man får ha med sig. Och jag vill nog inte påstå att det ena är bättre än det andra så att säga, men att jag tror det blir en ökad grad av juridiska bedömningar när man har den här typen. Och det tycker jag man kan vara kritisk med. Men om jag ställer frågan så här då till er andra också. Är det rimligt överhuvudtaget att företag ska kunna stämma staters regering? Ja, när det har skett övertramp från och till exempel stater har kränkt äganderätten så tycker jag att det ska kunna ske. Men det måste ske på ett rättssäkert sätt. En av de stora skillnaderna i TTIP jämfört med tidigare avtal är ju att man eller Cecilia Malmström vill skapa en institution för det här med domare som fattar besluten, att det ska finnas möjlighet att överklaga samt det som jag nämnde förut att definitionen av vad på vilka grunder företag kan stämma stater ska vara smala och väl definierade. Vad tycker du själv? Vilka grunder är rimliga för ett företag att stämma en stat på? Vad skulle kunna vara ett sådant fall som man faktiskt kan acceptera att ett företag stämmer en stat? Även om det i fallet EU-USA kanske faller sig lite otroligt att det skulle ske. Så om en stat går in och tar över för det som företaget äger, då är det en kränkning av äganderätten och det ska inte vara okej. Men processen måste vara rättssäker och det är därför som jag tycker att ICS då, det nya förslaget är en förbättring mot tidigare eftersom den är tydligare, mer rättssäker. Carl, vad tycker du om just den här mekanismen? Alltså vad ser du för risker med den? Oavsett om det är den gamla formen eller den här nya ICS. Men helt klart, den här nya ICS, förut var det så att domarna tjänade mer pengar om det var fler rättsfall. Och det är klart att det kan ju påverka om de beslutar att ge företagen rätt eller inte.
Så det var ju superdåligt. Dessutom fanns det ingen möjlighet för tredje part i det här. Det var superdåligt. Allt var väldigt hemligt. Det var superdåligt. Nu så åtgärdar man just de här tre sakerna. Det vill säga att det är inte längre hemligt. Man kan gå in och påverka som tredje part. Och domarna tjänar inte mer pengar ju fler rättsfall det blir. Så det är klara förbättringar. Det ska man erkänna. Men... ja, alltså vi har ju lärt oss när man gick i skolan att alla ska vara lika inför lagen. Är det inte själva grundidén då att det finns domstolar där bara en part kan använda? Det är inte folk som kan stämma företag som har inte gjort vad de har lovat. Det är inte stater som kan stämma företag som har gjort vad de har lovat. Utan det kan bara vara så att företag stämmer stater eller kommuner eller landsting för vad de inte har gjort. Det är ju själva grundfelet är att vi bryter mot principen om att alla ska vara lika inför lagen. Det är som är grundfelet med den här typen av domstolar. Sen om man tittar historiskt då. Så ungefär 30% av fallen vinner företagen. Och oftast får de då pengar i kompensation. I 40% av fallen vinner staterna, företagen hade fel. Och i 30% är det en förhandlad lösning. Och där vet aldrig hur det har gått. Men oftast har ju företaget fått någonting, annars är det ingen förhandling. Så man kan säga att 60% av fallen så får företagen ut någonting. Det intressanta är de här 40% där de faktiskt förlorar. Ibland får de ut någonting ändå. Ett bra sätt är äganderätten till sitt varumärke. I USA och Australien har väldigt dåligt avtal. Så ett cigarettbolag satte upp ett kontor i Sydostasien istället. I ett annat land. Hongkong eller Singapore. Ja. Och där har de mycket bättre avtal med Australien. Och så stämde de Australien. För Australien tvingade på reklamfria paket. Inga varumärken, inga logotyper, ingenting annat än bara varningstexter och sådär. Och vad det är för cigaretter står det ett neutralt styrsnitt. Och då sa företagen, nej, ni konfiskerar våran rätt att använda vårat varumärke. För det är en av de här grunderna man kan ha, man konfiskerar egendom. Det kan vara både fast och i form av upphovsrätt, eller ägande. Och de förlorade, och de visste hela tiden att de skulle förlora. Men i och med att de startade den här processen så har Nya Zeeland inte infört samma regelverk. Och Irland och Storbritannien som ville göra samma sak har väntat i flera år. Så fast när företaget visste att de skulle förlora så gjorde de det ändå. För då har de försenat lagstiftningen i 3 andra länder under flera år. Så att även när företaget förlorar kan de ibland vinna. Det är liksom jag vinner varje gång grej. Mm. Hur ska man då förhindra att den här mekanismen existerar? För det låter på dig som att du också är emot den typen av möjligheter för företag att kunna stämma stater. Eller? Ja, alltså det ur en demokratisk synpunkt och så känns det ju främmande att, så att säga, storföretag spelar ut ändå mot varandra. Samtidigt vet jag att den här investeringsskyddsklausulen och skiljedomsförfarandet och så, det har ju kommit in därför att det har uttryckts från näringslivet annars att det var meningslöst med den här typen av frihandelsavtal. Så att det är ju en slags kompromiss man har gjort redan för länge sedan när man införde det, så att säga, och det har ju levt för det mesta utan problematik. Men det har ju funnits vissa då. Vi relaterar till det här med Philip Morris i Australien, och det finns en del andra exempel också där det ju har utnyttjats. Jag förstår jag det rätt, alltså tycker du att det är liksom, riskerna är lite överdrivna, eller? Ja, det beror på vad man ställer frågan till. Ja, och det som jag tycker är det viktiga i sammanhanget är att man har en öppenhet och en offentlighet, och att vi, så att säga, är transparenta i det som sker. Och det får vi ju genom stabila demokratier. Och det är ju, vi har ju handelsavtal med en lång rad olika länder, och det har inte alltid varit självklart att det har varit demokrati i alla länderna, och då har man haft avtal. Så återigen så är ju det kanske den viktigaste frågan att driva internationellt hela tiden. Men självklart så är det så känns det ju känns det främmande för många, tror jag, att man liksom ska leva under de premisserna. Men det finns förklaringar, och det är inte alltid så att verkligheten är svart eller vit. Det var ungefär det jag ville säga. Okej, då ställer vi in några frågor. Då ska vi se här. Vi kan ta här framme till att börja med. Så går vi bakåt, sakta men säkert.
Ja, jag har en väldigt kort fråga som gärna får ett kort svar från Liberalen och Socialdemokraten. 15 000 tyska domare har sagt att ICS är ett hot mot rättsstaten och helt onödig inom TTIP och att det inte gör någon skillnad med de ändringar som har gjorts från ISDS-systemet. Förklara gärna för mig varför de här experterna har fel. Ja, vem vill börja av er? Ingen gissar jag. Eller ska vi ta Sofia först? Varsågod. Så här. För mig är frihandelsavtalet det viktigaste. Jag förstår poängen med att skydda investerare i de fall som stater kan göra övertramp. Det är så långt. Men systemet är långt ifrån perfekt. Det är inte främst mina principiella skäl för att tycka att det finns en poäng med ICS. Det är just att skydda investerare. Sen tycker jag definitivt man ska att systemet behöver reformeras och förbättras ytterligare så att den här typen av missbruk av systemet inte sker. Jag ser att det finns en poäng, men för mig så är det faktum att man öppnar marknaden viktigare. Så för mig står och faller inte avtalet med ICS. Du ställer den frågan till mig som är en socialdemokrat av traditionellt snitt, och jag skulle nog vilja säga att det är självklart att människan står över marknaden så att säga, och människovärdet står över. Vi har inom socialdemokratin varit med och tagit fram och jobbat fram i EU så här långt. Det bygger på förbättringar jämfört med hur ISDS var tidigare. Sen är det kanske inte optimalt, och jag säger inte att experterna har fel, utan jag säger att vi får syna korten igen innan det är dags att fatta beslut och se hur förhandlingarna har gått. För det finns absolut ingen anledning att så att säga oförblommerat säga att det här köper vi rakt av, utan det är en kritisk hållning som är viktig hela tiden. Ända in i så ni kommer att fortsätta driva frågan om en bättre sån här mekanism eller ingen mekanism alls då i de fortsatta diskussionerna? Ja, alltså det är utgångspunkten. Mänskliga rättigheter, miljö och hållbar utveckling, det är oerhört viktigt att ha med. Ja. Tiden springer ifrån oss här. Vi ska ta en kille där uppe i blå tröja som har hållit handen uppe så länge. Ja, jag tror det är blå tröja i alla fall. Det är du. Jag är lite orolig för att du ska svimma snart, så att vi får en fråga där. Varsågod. Hej. Jag tror det för de flesta är rätt svårt att bedöma en sån här ISDS-mekanism. Huruvida den är legitim eller inte. Men bara för att göra ett exempel, något som jag skulle kunna tänka på min egen värld. Ponera att jag som privatperson har lite skog här utanför Malmö. Jag producerar någon form av biobränsle. Om Malmö stad och Malmö kommun skulle gå in och avverka min skog, då kan ju jag stämma Malmö kommun. Vilket jag har full legitim rätt att göra, del av äganderätten. Men liknande situation skulle kunna uppstå om jag som mitt svenska företag har skog i USA, det utvecklat biobränsle. Om en amerikansk kommun eller en delstat går in och avverkar min skog, då tycker jag det är rätt naturligt för mig att kunna stämma dem och försöka få någon form av ersättning. Utan en sån här klausul, som igen är rätt svårt för mig att bedöma. Hur skulle en sån process kunna se ut? Carl Hummar, som om du har svaret. Varsågod. Ja, men du har ju rätt. Det är det jag tycker är så bisarrt med de här avtalen. Kom ihåg, vi ska alltså avskaffa minst hälften av alla tekniska handelshinder. Det vill säga så här. Vi litar jättemycket på alla era myndigheter att de har gjort reglerna rätt. Och ni litar på våra myndigheter, de har gjort allting rätt. Men vi litar inte på domstolen. Nej. Högsta domstolen duger inte att avgöra din skogsavverkningskostnad eller ersättning. Utan det ska vara en specialdomstol. Så man säger så här. Vi litar på er allting, alla regler och allting. Men domstolen, nej. Det litar vi inte på. Det ska vara oberoende utanför.
Det är ju totalt ologiskt. Om man inte litar på varandras domstolar så kan man inte skriva det här avtalet. Om man inte litar på varandra överhuvudtaget. Den här typen av mekanismer kan finnas när man handlar med diktaturer. Alltså, ibland kan det bara slå allting. När det gäller din skog så är det helt legitimt. Och om man inte har den här klausulen i avtalet, då avgör ju respektive lands förvaltningsrätt eller domstol och så kan det överklaga tills det kommer upp till Supreme Court i USA eller Högsta förvaltningsdomstolen i Sverige. Så att vi har redan det på plats. Och USA, om jag tror att det här avtalet ger massa nya investeringar i Sverige, då kan man titta på USAs handelsdepartements utvärdering över investeringsklimatet i olika länder. Och det säger man, Sverige är det land i världen där amerikanska investeringar är tryggast. Så vi har ingenting att vinna på det här för att få nya amerikanska investeringar. Det är inte alls så. Så att, nej, jag tycker nog att varför inte lita på Högsta domstolen och Högsta förvaltningsdomstolen och lita på Amerikas Supreme Court. Då är det så att man inte gör det, då kanske man ska ta sig och fundera på om man vill investera där. Det andra här som händer är att man delvis får ett nytt sätt att beräkna skadestånd på. Det finns ett kalkbrott på Gotland som ni kanske har hört talas om. Ojnare skogen ligger där. Nu har regeringen fattat beslut, att det ska bli naturreservat. Företaget hade legitima förväntningar att ha ett kalkbrott. Idag kan de stämma svenska staten och det kommer de också göra. Men den ersättning de får, om de hugger ner din skog så får du värdet av skogen plus 20, 30, 40% brukar det vara ungefär i extra ersättning för att de konfiskerar den. Samma sak här, om de köpte marken för 1 miljard så kanske de får 1,5 miljard. Och det tycker jag är rimligt. De trodde något annat och vi tar det från dem mot deras vilja. Då ska de få värdet plus lite plåster på såren. Men det sätt som ICS kommer beräkna värdet, då tänker de så här. Du kommer säga då att nej, men det här hade jag tänkt skulle bli det världens mest effektiva biobränslefabrik här. Så jag vill ha tänkta försäljningsvinster är 25 miljarder så jag vill inte ha 1 miljard utan jag vill ha 25. Det här skulle bli världens bästa kalkbrott i 25 år. Jag vill ha det fulla värdet av allt kalk jag skulle ha fått härifrån. Inte vad jag har betalt för marken. Och det är det här att man inte bara ändrar på vem som bestämmer utan man också ändrar på hur man tolkar av vad ersättningen ska bli. Nu har klockan passerat 8. Jag kan trösta er som har räckt upp handen länge om att det kommer att vara ett mingel efteråt här. Som jag tror kanske möjligen att Ellie kan berätta något kort om också innan vi slutar. Men eftersom jag har sagt att just den här delen ska vara avsluta klockan 8 så vill jag att ni tackar paneldeltagarna och också er själva med stora. Och vi ska prata om minnet som har ägat rum här utanför. Alldeles i anslutning till lokalen. Passa på då att ställa frågor till de 3 som har varit här i politikerpanelen. Ellie, sista ordet går till dig. Varsågod. Ja, det blir som sagt mingel här ute. Vi har en liten present som vi kommer att ge till paneldeltagarna. Det är Malmögjord choklad med Fairtrade-märkt ingredienser i alla fall. Obligatoriskt där. Ja, och sen en sak till. Vi har fått en speciell förfrågan från organisationen Skiftet som är här idag med oss. Och de av er som är lite sådär negativt inställda till TTIP nu, ni får jättegärna hjälpa till med en liten aktion som vi kommer att ha här inne. Vi kommer att dela ut skyltar där det står stoppa TTIP och sen ta en bild på det. Robin som sitter här framme, där, kommer att dela ut skyltarna. Så ni som vill vara med på en sån bild och tycker att men det här vill jag ställa mig bakom, stanna kvar så får ni en skylt och så tar vi en bild på det. Och ni andra får jättegärna vara där uppe och mingla. Är ni intresserade av att bli engagerade i den här frågan för att det behövs verkligen egentligen så skriv upp er på olika listor som ligger där ute. Så, ja, så hör vi av oss med mer information och så vidare. Med detta, tack en gång till och tack för att ni har